touching sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden. God morgon gänget och välkomna till en ny vlogg. Klockan är strax innan 8. Det är torsdag den 7 oktober. Jag har precis käkat frukost och tänkte nu göra mig lite fräsch och sminka mig, för jag ska om lite mer än en timme åka in till min frisör Jennifer på Salon Jade. För idag så blir det upphiffning av mitt hår, och vad det blir exakt för ni ser senare, men jag är sjukt taggad. Och jag vet att mitt hår, många har älskat röda, många har hatat röda. Så vi får se om vad ni tycker angående dagens lilla experiment. Jag hoppas att det inte blir allt för krångligt att fixa till den här färgen. För att röda pigment sitter väldigt hårt. Och sen har jag gjort en liten kopp te här bredvid mig som jag ska försöka avnjuta. Vi har ju fortfarande inte packat upp vår, vad heter det, kaffekokare ännu. Så jag kör fortfarande på min sån där lilla espresso house prenumeration, men förhoppningsvis så får vi om 1 till 2 veckor vår bänkskiva och sen koppla in vatten och allt sånt, och så har vi liksom ett färdigt kök. För vi har fått våra skåpsluckor till nedre stummar, men vi har inte satt upp dem än, för vi måste ha hjälp och såga till textilier och socklar, och det kan vi inte göra själv. Så det är lite sådana saker vi bara väntar på som ska bara klaffa. Så jag tänkte att jag ska slänga på mig ett litet fräscht face. Inte så mycket smink, för de brukar ofta så svinna typ så här under ansiktet. Och sen checkar jag in med er efteråt, och så väljer vi dagens outfit. Sminket är klart och klockan är nu 9 och det är dags att välja outfit. Och den här delen gör jag då i reklamsamarbete med Chiquelle. Och med koden Felicia20 får du 20% rabatt i 5 dagar, gäller på allt förutom rea och beauty. Så vi sätter igång. Först och främst så ni den här, eller har ni sett den här lilla koftan, cardigan, mysrocken, whatever you want to call it. Denna här är otroligt mysig. Lite på gränsen till att vara sexy för er som är väldigt, väldigt känsliga. Men jag älskar den. Mörkbrun, och den finns i olika färger. Perfekt att bara kasta på sig på morgonen när man äter frukost och blir mysig och lite cozy. Så den här kan jag starkt rekommendera för er som letar efter en väldigt höstig cardigan mys kofta. Nästa outfit är något mitt emellan. Det är både mysigt men absolut lite mer uppklätt. Toppen, eller linnet, tycker jag satt perfekt. Ribbat, stretchigt, jätteskönt. Och sen har jag matchat det med dessa vida, vita mysbyxorna. Alltså att ha lössittande ben är liksom ett måste i mysbyxor. Det får inte sitta åt för mycket, det får inte vara för tight. Och alltså perfekt längd för mig. Jag är 1,70. Sen kan man slänga på en liten kappa. Så blir det helt plötsligt lite mer propert att ta på sig när man ska gå ut och göra ärenden. Mysigt men ändå snyggt. Den här kappan är ett mellanting mellan en kappa och, jag skulle säga, liksom en tjockare tröja. Den har lite mer tröjkänsla och inte lika tjock och liksom stel som en kappa. Så här ser den ut i sin helhet. Enkel grå, och alltså kappor på hösten, det är faktiskt för mig i alla fall ett måste. Men alltså, det här är ändå en casual, mysig outfit. Nästa plagg är kanske inte så höstigt, men när jag såg det på hemsidan så såg jag potentialen att be like a bad bitch. Och det här känns som en, ett klädesplagg en bad bitch skulle ha. Och det är liksom en one piece, liten, alltså det känns som liksom en cykeldräkt. Fast med låg rygg. Den är inte bara bekväm, jag tycker den är jävligt snygg. Och man kan både klä upp den och ha den väldigt så chill. Jag kommer ju spara den här till framtida semestrar. För att den är, ja, men den är enkel och man kan också klä upp och ner den. Ska vi se hur det ser ut med. Kasta på en liten käpe. Ja, men ni fattar. Alltså om man bara liksom stylar till den. Antingen sätter man höga boots eller sneakers. Så kan det både vara en sporty outfit eller lite mer chic. Lite mer street, lite mer cool. Ja, jag tycker i alla fall att det är asnice, men jag tror att många kommer tycka olika. Men kommentera gärna där nere, vad tycker ni? Är det här ett yes eller ett no? För mig är det ett stort yes. Den här outfiten skulle jag kategorisera som en mer uppklädd, ute, middagsoutfit. Den här toppen, lite lös vid själva brösten. Alltså ni ser, den sitter inte åt jättetajt. Men den tycker, jag tycker liksom den funkar att ha till vardags, men jag tror det är mer en topp jag skulle ha om jag ska ut. Tillsammans med ett par höga byxor, precis som dessa.
beige, snygga, har såna sömveck här uppe vid midjan, vilket jag tycker är väldigt snyggt. Fickor. Och jag har inte riktigt kommit in i den här low-waist-trenden. Varken har kommit i jeans eller några andra byxor, alltså det så high-waist all the way. Den här outfiten tycker jag är jävligt snygg. Den är enkel, den är proper, men ändå uppklädd. Men tycker jag det är en outfit som jag ska på mig när jag går till frisören? Möjligtvis inte, men däremot har jag en kandidat nu. Självklart sparar jag det bästa till sist. Jag visste redan när jag såg det så plaggen att jag ville ha på mig dem idag. Inte bara för att den här tröjan är något av det absolut mysigaste jag äger. Den är också, alltså kolla den här kragen. Nu kommer jag få smink överallt, men den är så hög. Så man kan liksom, man behöver inte visa sitt ansikte om man vill, för man kan tro upp den hit. Den finns i flera olika färger på hemsidan. Jag får väldigt mycket så, jag sitter i en stiga uppe i norr och dricker varm och boj från brasa. Sen de här byxorna. Jag skulle ju nästan vilja påstå att de satt på mig när de skapades, för att de sitter som en smäck. Alltså de är perfekta i midjan, i höjden, i längden. De går precis ner till golvet så jag inte trampar på dem. Det är nog det snyggaste par kostymbyxor jag faktiskt äger. Och jag tyckte de här två färgerna var väldigt fina ihop. Är det nu så att du har hittat någonting i den här videon som kände att den vill jag ha? Felicia 20, 20% rabatt på allt förutom Rea Beauty i 5 dagar. Alla mina storlekar står också i beskrivningen bredvid länkarna om ni vill ha lite referens. Så att ja, ni hittar allt samlat. Nu tänkte jag packa min lilla väska, få med mig kamera och allting, gå och köpa en kaffe och så sticker vi till Salon Jade och piffa till allt. Jag är framme. Jennifer är on her way. De har ju om lite. Jag vet inte när ni var här senast. Men förut stod här en liten loungegrupp. Och här kassa. Eller disk. Men nu har de gjort lite så här loungegrupp här. Disk. Sen har de flyttat lite på tvättdelarna. Och lagt till lite nya detaljer. Och har man liksom öppnat upp lite. Och där har vi home. Ta-da! Kul! Det är en utmaning här! Spännande! Nej, vi ska nog få till någonting snyggt. Ja, ta bort lösår. Bläcka igenom allting eller? Av färg eller vad gör vi? Jag kommer göra en DDL för dig. Ja, en BBL för det här. Ja, vad trevligt med en BBL. Helt gratis. Jag bara, det är bara att köra. Jag litar på dig. Då har Jennifer lagt på den här DDL:en som då ska hjälpa till att lyfta det färgade. Så det påverkar liksom blek inte mitt egna, eller hur? Nej. Så nu ska vi sitta hur länge? Alltså, tills det är klart. Den är max 45 minuter. Okay. Men jag ska kika var 50 minuter. Ja, passa på att käka lite frukost. Du så. Då är all blekning i. Och vad heter den jävla behandlingen nu igen? Den där DDL. Ja. Den hade lyft väldigt mycket. Och den här hade också, det var nästan vitt, sa du? Det var vitt. Så det är bra, vi vill ha det så som möjligt. Nu har vi beställt en mat från Underbar. Det här är deras vegetariska lunchtallrik. Mm.
hours later. Är ni redo för detta? She, she, she did this. Alltså, ser ni den här jävla färgen? Det var värt nästan 8 timmar. Klockan är 26, vi började 9:15. 8 timmar det. Alltså jag kommer åka hem och bara däcka. Du kommer att se folieslingor i natt i sömn. Ja, och bara, jag kommer bara, nej det kommer bli rött. Hej Finnis. Hej. Jag är hemma och klockan är strax efter 6. Men innan ni faktiskt ska få en liten uppdatering på lägenheten, för vi har idag fått våra köksstolar, vi har fått vår matta, vi har fått vår taklampa, allt är fixat i helgen, så ska jag bara ha ett lite snabbt möte. Så jag återkommer om en sekund. Mötet är över, gick skitbra. Nu ska ni få se vår nya matta. Och jag tänkte bara gå igenom lite snabbt igen vart soffan kommer från och soffbordet. För jag har fått lite frågor om det på Instagram. Så här har ni vårt vardagsrum. Tada! Okej, vänta. Nu har vi lite klädsituation här borta. Det här kommer inte finnas sen när garderoben och sånt är klart. Men här har vi vår nya matta. Denna kommer från Slipo. Och alltså jag älskar den. Den är 3x2 meter. Älskar alla färger. Sen har vi då vårt softboard. Som kommer från Nordic Design. Och sen vår soffa, jag kan länka i beskrivningen. Sen har vi soffan från Swift. Det här är mammuten. 2 sits. Och vår nya taklampa från Nordic Nest. Den här är dock inte helt klar. Ni ser den lilla kåpan där uppe. Den ska egentligen inte vara där. Men vi har satt hit den så länge för att vi vill dölja sladdar. Så vi måste hitta någonting annat. Men den här var a pain in the fucking ass. Ska jag meddela er. För att man fick typ inte med några instruktioner överhuvudtaget. Och inte ens allt man behövde för att montera lampan. Så vi var tvungna att åka överallt och hitta olika hänglösningar. Och de visste inte ens om man skitsamma. Det var i alla fall jävligt svårt att få upp den där. Och den var även för låg. Så vi fick ta av den där lilla järnröret där. Dra av allting liksom uppifrån. Såg av det på hälften. För att Emil är ju nästan 2 meter lång. Så han slog ju huvudet i lampan. Vi har ju 2,78 i tak. Så den kommer ju ner en liten bit. Men jag är jättenöjd med detta än så länge. Så nu väntar vi på några tavlor. Vi väntar ju på massa grejer egentligen. Som är inte, ja, det här är fortfarande fixat. Men det här är jag skitnöjd med. Och sen har vi våra nya stolar. De här är faktiskt från 1970. Alltså det är ju vintage möbler. Och ja, det är dansk design. Så vi köpte de 4 sista. Men de är lite så. Alltså det är ju lite skavt och grejer. Men det är ju så det är när man handlar begagnat och vintage. Sen hittar vi, det var någon liten fläck här också. Vi ska försöka jobba bort den. Men man får vara lite försiktig med repen. Men ja, lite skavankor. Men jag tycker det är jävligt charmigt. Och sen bakom kanske ni ser våra nya köksluckor. De har vi dock, som ni ser, inte fått upp än. Men nyanser och färgerna är ju rätt lika. Mörka träet med det bruna i mattan som sen gått ihop med det ljusa och beige. Det gröna med det gröna. Alltså, det här, nej men det kommer bli så bra. Jag är så jävligt jävla nöjd. Och kolla på de här fantastiska blommorna. De fick jag av Lyko. De är så satans fina. Jag futtar faktiskt om jag ska visa en florist och bara... Jag vill ha exakt de här igen. Klockan är ju strax 6:30. Jag börjar bli väldigt hungrig så att vi ska alldeles strax gå till Hemköp. Och köpa tassar till stolarna. Och sen ska jag köpa lite fler ljus. Och sen ska vi köpa lite härlig frysmat. Vi väntar fortfarande på vår bänkskiva. Som skulle egentligen ha kommit den här veckan tror jag. Men jag hoppas att det kommer nästa. Dagens måltid blir Anammas nya vego bolognese. Jag måste ändå säga att den här var jävligt god. Om man nu ska jämföra med en nykokt eller en nygjord bolognese så var den väldigt god. Väldigt mycket godkänd. Ja men det här ser nog gott ut. Så vad ska du äta älskling? Vad ska du äta för någonting? Åh, går vi språk och en liten Eriksberg? Fråga mig inte om jag är white. Ring. Klockan börjar närma sig 11. Emils fotbollsmatch är äntligen klar. Och nu ska vi gå och lägga oss i sängen och kolla på Squid Game. Jag har redan sett allting en gång. Men
kan vara så att jag vill att Emil också ska se den, så jag passar på att se den igen. Alltså den här koftan är så mysig, och mina mysisbyxor. Och vill du nu kolla in någonting som jag visade från Chiquelle, så finns allt länkat i beskrivningen. Felicia 20 ger 20% rabatt i 5 dagar, gäller på allt förutom rea och beauty. Tack så jättemycket om du har kollat hela vägen hit. Ge gärna videon en stor tumme upp, så skulle jag bli jätteglad. Och ni får gärna också kommentera här nere om ni vill se några specifika videos. Är det mer om lägenhet? Är det mer om smink? Är det favoritvideos? Hauls? I don't know. Kommentera där nere om ni har förslag, så får jag lite inspiration, för att det är lite knappt om det just nu. Puss på er, tack för att ni har kollat. Jag hoppas vi ses snart igen. Mm.